Får vi se om du kan vända också. Bravo. Hoppsan! Ligger du bra där? Ja, jag vill komma upp. Vill du komma upp? Ja, okej då. Pappa! Tjo! Ja. Jag vill åka den där vatt i kullen. På kullen? När du åkte pulka? Ja, det tror jag är en ganska dålig idé faktiskt. Nej. För det kommer gå jättefort då. Det tror jag inte att vi provar. Jo, vi provar bara en gång. Bara en gång? Ja. Ja, jag tycker att vi struntar i det. Nej. Jag ska förklara varför sen. Vi kan gå och titta på det se. Du kan ju prova att åka skidor dit. Nej. Till kullen. Inte? Ska du åka ner för kullen? Ja. Den stora kullen. Vet du, om du provar att åka ner för den här kullen först. Den här lilla pluttkullen här. Snöhögen här. Så får vi se om det går bra. Vänta, så ska jag lyfta upp dig här. Så det gick ju ganska bra. Ja. Men det var rätt så svårt det. Nej. Nej, var det inte svårt? Nej. Nej. Så du tror att det går bra att åka för den stora kullen? Va? Prova att åka ner hit då. Ja. Så du, det var rätt så liten kulle. Ja. Ja. Så vi sparar nog den där stora kullen då. Så du ska åka i den stora kullen, tycker du? Ja. Tror du att det kommer gå bra? Ja. Är du säker? Ja. Ja. Jag tror att vi struntar i det, men vi kan gå bort och titta i alla fall, får du se. Ska vi det? Ja, men bara...